Fredrik Binsov, som var född 1824 i Kiel i Nordtyskland kom till Sverige i 20-årsåldern. Han började sin karriär hos Albert Bonjer, som då var en av bokhandlarna på Norrbro vid Gamla stan i Stockholm. 1847 fick han överta en trävarufirma i Sundsvall efter sin morbror Hans-Friedrich Postel. Den svenska träindustrin stod då i början av en kraftig expansion och Bynsovs lilla firma växte snabbt till en av de största sågverksindustrierna i hela Sundsvallsdistriktet. Han köpte också mängder med skog, detta för att försäkra sig om timmertillgång. Fredrik Bynsov valdes också till ordförande i Sundsvalls första stadsfullmäktige. Efter den stora Sundsvallsbranden 1888 valde Fredrik Bynsov att istället bosätta sig i Stockholm. Han ägde redan ett par fastigheter, bland annat med förnämligt läge vid centralstationen mitt i centrum. Han lät också uppföra det bynsovska huset på Strandvägen, där en ny paradgata höll på att ta form. Hans privatpalats kom att bli en viktig förebild för svenska stenhus på 1890-talet. Det finns också en byggnad som kallas Bynsovska villan i Diplomatstaden i Stockholm men det huset uppfördes av hans son generalkonsul Robert Bünsow. Fredrik Bynsov, som är undantag för Alfred Nobel då var landets rikaste man uppförde även på 1880-talets mitt Merlow slott i Medelpad. Och det var också där han dog i september 1897.